Då ska vi se. Jag ska bestämma andelen av varje ingrediens då i betong. Så andelen cement i det här receptet. Det jag behöver veta först. Det är den totala mängden hinkar som jag får här. 10 plus 9 plus 3 plus 3. Vad är det? 10 plus 9. Jag börjar med de två största då. 10 och 9. Det är 19. 19 plus 3. Det blir 22. Plus 3. 23, 24, 25. Så totalt är 25 hinkar. Och andelen cement då. Då har jag 3. Delat med 25. Och så sen funderar jag. Finns det något tal så att jag kan dela både 3 och 25 med varandra? Och det gör det tyvärr inte. Så här så blir det här enklaste bråkform. Andelen grus. Då ser jag 10 här. 10. Och så ska jag dela det med totala antalet tinkar 25. 10 och 25, båda de här talen de är delbara med 5. Och 10 genom 5 det är 2. 25 genom 5 det är 5. Så två femtedelar. Andelen sten, då har jag 9 delat med 25. Sådär. Talet 9 det är delbart med 3 och det är också delbart med 9. Talet 25 det är delbart med 5. Så här går det inte att förenkla någonting. Och så sen 3 genom 25. Går inte heller att dela med någonting. Så här har vi då andelarna och svarat i enklaste bråkform.